V75 på Solvalla, det är alltså V75 Champions. En snackis den här veckan att två loppen är inte fyllda. Johan, 200 000 i första priset i loppen. Är du trea får du 50 000. Hur kommer det sig att det är så klent intresse? Ja, största anledningen tror jag säkert är att vi har lite hästar, för lite hästar som är igång och tävlar just för tillfället helt enkelt. Det är nog det största bekymret. Ja, jag kollade upp det faktiskt. I V75-1 är det endast 11 hästar. Det fanns det 280 tänkbara hästar i loppet. Och i V75-3 det fanns det nästan 400 hästar som är tänkbara i det här loppet som har startat i år. Ja, jag hade faktiskt ingen i V75-1 som kunde stå start överhuvudtaget, och från 20 meters tillägg då där äldre storna har ju, så skulle jag kunna ha unrestricted då, men hon har ju stor liten i Halmstad veckan efter, så därför väljer jag att gå ut där istället på hemmaplan. Peter, hur kommer det sig? Bra prispengar kör om och loppen blir inte fyllda. Ja, det är ju inte så många hästar som är i denna klassen, men du nämnde ju en rätt stor siffra, och sen många är ju som är i form är ju i Frankrike också. Och jag som mitt stora stall hade ingen tänkbar här. Ja, för du har bara anmält en häst. Ja, jag anmälde två och en kom inte med faktiskt. Och jag kunde stå i V-lig i tillägg vid 1 miljon. Men då valde jag hellre att vänta en vecka och gå ut hemma på hemmaplan i silver 2-6. Jag hade kunnat anmäla någon, men sen har man andra lopp som också verkar bra. Så det är min förklaring från mitt stall. Men en hel del hästar i Frankrike och många sparar hästarna. Plus att det inte är så många som är uppe i den här höga klassen. Mm. Sen är det ju så att det finns ju många olika kuskmatcher. Jag har deltagit i flera. Hur personligt är det att köra det här nya upplägget med V75 Champions? Jag kan tycka att det kan vara kul att hitta på något nytt. Sen är det klart, vi är 15 kuskar som är med här. Vi kör ju väldigt med V75 varje vecka. Och ja, vi får ju se. Vi kan ju hoppas att det blir någon liten hype om det i alla fall, så att man tänder till lite och verkligen, ja, liksom verkligen slåss om och vinna helt enkelt. Mm. Det är en ny uppgift som man kör då, 6 avdelningar, man får poäng efter sin placering. Tidigare så var ju ett lopp med V75 Champions. Nu går vi in på omgången V75-2, nummer 9 Kanten Amerika. Två starter år, 2 och 4, Johan Skötts, Johan. Tyckte han gjort klart godkänt. Det gick okej i skymundan senast, kom lite snett på det senast, men gick ändå okej tycker jag. Så att godkänt får allt lite svårt att ta 20. Jag tycker de står väl bara så där till det här loppet. Det är inte så lätt att slå de här som står 20 meter före tycker jag. Men vi får ju ett försök. Jag tycker vi har ett bra utgångsläge med spår 2 där och springband. Så att felfri avgång, och han är väl en outside i alla fall, och jag ger han 3 stycken getingar. Du brukar köra med vanlig vagn när det är voltstart. Vad kan du berätta om huvudlaget på Kanten Amerika? Det blir ett norskt huvudlag. Kan bli att jag ändrar från halvstängt norskt huvudlag till ett helstängt norskt huvudlag för första gången. Ja, då har vi koll på de bitarna där. Nummer 11, Rex Lane. Peter vann 7 lopp i fjol. Varför gick det V75? Näst senast när det var i Halmstad, oplacerad då. Sen var han 3 den senaste starten på Åby. Hur gick han den starten? Okej, men inte riktigt som jag önskar för inte, han gav sig, han var trött 100 kvar. Men vi har tränat på och han känns riktigt fin nu inför detta. Så lite svårbedömd är han, men det är positiva träningsrapporter. Mm. Och man upp till sitt kunnande, hur pass tidig han i det loppet? Jag ger han en 3 för det är svårt att stå tillägg och så vidare. Men är han som bäst så är det ju en bra häst, det har han ju visat. Men jag är lite osäker på vad jag har han. Låt som han har fått en 4 om han har varit i toppform. Och känt till att han var i toppform. Ja, men det är som sagt lite tveksamma insatser, 2 på raken. Mm, vi får se, glöm inte Rex Lane, det är mitt budskap. Johan, den tredje avdelningen, där kör du en 8 Broadway Apollo. Hur mår han frågan? Ja, det var ju ett tag sedan han startade. Det var ju oktober. Oktober till och med. Han har fått sen träningsperiod här i vinter och känns fin i jobben, men han har ju ätit lite mycket julmat kanske, så att han är lite tjock om magen och väldigt lat i träningen, så att han behöver nog några lopp i kroppen innan han blixtrar till och sådär va. Men det gör ett vettigt smygläge och han duger ändå bra för klassen tycker jag. Det är en bra häst under botten, så att jag ger han en 3 på hans grundkapacitet i alla fall, även om formen är ett litet frågetecken. Mm.
Tror du att du kan hålla rygg på någon meter Bryssel och tänka om den hästen kommer till ledningen och får rygg på ledaren? Det är ju klart att jag ska göra ett rejält försök i alla fall. Det är alltid svårt när man har bakspår. Men samtidigt så har han en ganska tacksam häst som det går att ladda med liksom lite. Och han vet, även om han är van vid voltstart, så vet han vad som gäller när vi vänder upp sen och det blir full fart. Mm, så du ger till betyget? 3, tror jag sa du. Bra, då går vi till den fjärde avdelningen och möter Piper Pagari. Jag tycker han var urtappen som trea senast. Vad säger du om insatsen? Ja, men han gick riktigt bra. Han fick ju sen rejält trycka under vägen där och höll ju stor stilla till slut. Han, faktum är att jag tyckte att han varit lite på gång i startarna innan också. Gjort det bra i skymundan. Så att formen verkade verkligen vara på topp tycker jag. Och fick mycket bättre spår än vad jag trodde på förhand här i spårtrappan här. Jag trodde jag skulle hamna lite längre ut kanske, men spåret tycker jag blev väldigt passande. Han är också startsnabb. Nu möter han några på pappret som kanske är lite vassare. Men han får fint lopp här och distansen är ingen nackdel. Så att det är lite skrällvarning på honom. Att det kan vara ett roligt skrällbud att magadera det här lärningsloppet. Och han får absolut en trea från min sida. Bra där, då går vi till det femte loppet. Peter, jag körde med 7 Dizzy River. Johan tränar, du körde även den här hästen senast. Hur kändes han och hur agerade han i loppet? Kändes riktigt fin. Väldigt fräsch och fin. Lite för taggad blev han. Och låg ju på mellanvarvet. Det var ju 3-1 i ledningen då. Och jag gav sig helt på sista långsidan, men kom tillbaka och hade krafter kvar i mål faktiskt. Så han betedde sig lite lustigt där. Men hästen har form. Och nu troligtvis kommer han ju gå i ryggar. Vilket säkert är det bästa för honom. Lite grann lugnare då, eller hur tänker du? Jag misstänker det. Jag känner ju inte han. Jag har ju bara kört han en gång. Men jag tror han är lugnare i ryggar. Vad säger du, Johan? Ja, han brukar bara vara lat i ryggen. Han har blivit så faktiskt någon gång förut att han har klippit i lite när han går i ledningen. Och nu har han på 4 volt den här, så jag tror vi går från helstängt till halvstängt huvudlag på honom också. För att verkligen köra felfritt. Det är lite svårt från början när sån här gång att han kommer ner från vettig position. Får han det så tar han ner många till slut här. Och han är bra i ordning hästen, så jag vill nog ge han en 4 ändå. Låter mycket intressant. De skriver ett tänkbart bud i loppet. Själv körde nummer 14 Pastore Bob, en häst som är väldigt flott. Hur länge har du haft den här hästen och hur sköt han träningsrundorna? Ja, det var en bra fråga hur länge jag haft. Han är väl kanske sedan december. Han har skött sig bra i träningen. Han är i Wallach sedan han kom till min regi. Så det är första starten som Wallach också. Känns som en fin häst. Jag tycker han har tränat på ett bra sätt. Och nu fick han ett dåligt läge här. Formen är svårbedömd såklart. Första gången över 3-1. Så att, och jag vet inte riktigt om vi har balanserat han rätt och sådana där bitar. Va? Men vi smyger med här och så ser vi vad vi åker med till slut. Jag ger han en 3, men ligger lite lågt. I den sjätte avdelningen så ska ni köra nordsvenskar. Hur ska vi köra en kallblod, Peter? Ja, det är den fin så är det nog roligt. Men jag har bara kört en fin i mitt liv. Har du så? Ja. Hur många kallblod har du kört i lopp? Ja, jag har kört 4-5 lopp bara. Hejdundrande galopp. Är det så? Allra första. Men jag blev 5 en gång på V75. Då körde jag en fin norsk häst faktiskt. Ja, men då är trenden på sig där. Men den här resten verkar ju trevlig. 724 000 på sig och vann 3 lopp. Det är nummer 12, Torvald. Som du kör dock 2 raka galopper. Så du får ta fram dina körfingrar. Johan, vann inte du med en nordsvensk på Färjestaden med V75 då? Nej, det stämmer det, man. Det var sista gången jag körde kallblod faktiskt. Okay. 2016 så vann jag på V75 med ett kallblod. Så att hade bricka 5 då också och blåste till spets. Så att ett gott omen kanske då. Men jag vet inte, den här stod ju 42 gånger pengarna på Liangen senast. Så jag vet inte riktigt hur den ska duga det här sällskapet. Men vi får köra för en mindre pengar i alla fall. Ja, det ser ju så ut på pappret. Det är ju bara pengar där bakom. Det är vaket att anmäla. Sen avslutar Johan V75 omgången med 2. Carolina Thomas som också är ett nyförvärv. Hur känns hon för dagen? Ja, lite av en chansning kanske anmäla. Hon stod bra in i loppet. Och precis som vi sa, vi har väl sagt innan här att det är mycket pengar att köra om en sån här dag. Känns svårbedömd formmässigt. Jag har kört några jobb och känns okej hemma, men inte mer. Så att jag ligger väldigt lågt. Och
Hoppas på att få en fin resa, så får vi se vad vi har att köra med till slut. Ja, getingbetyget och utrustning. Jag håller mig till en tvåa. Det blir skor och öppet eller hastigt huvudlag. Vi får se vad det blir på lördag helt enkelt efter värmningen. Bra, du sa det med skor. För från och med nästa vecka, från och med den 1 mars, då får vi ju köra barfota där. Så att det är inte långt fort till det dags för att köra barfota. När V75-man är över, vad vill ni se på tv då? OS eller Melodifestivalen, vad vill du, Johan? Jag har inte sett någon Melodifestival i år, så att OS tittar jag på så fort det bara går. Nu krockar lite på dagarna när vi jobbar på dagarna, men jag har försökt följa upp det så gott det bara går. Ja, OS eller Melodifestivalen för dig? Det blir sport. Det blir det? OS. Ja, det blir det också för mig om jag får välja det. Jag kommer inte välja, jag kommer se på idrott istället för Melodifestivalen. Det var allt för Untersteiners den här gången. Nästa vecka är vi tillbaka med nya avsnitt.